5, 4, 3, 2, 1, kör! 350. Höger 5 minus, halvlång, ny på något. Höll ner, upp 120. Lyft 60, höger 5 minus, lång, ny på något. 300. Ja, vad fan. Krön 50. Vänster 5. Ner över krön. Till krön 80. Vänster 5 minus. Krön 80 där, vänster 5 minus. 200. Vänster 5 över krön lång, ny på något över krön lång. Ja, 60, jag... krön 150, litet krön, höger 5 minus över krön, ny på 4 plus, extra lång. 200. Snabb vänster 1 i vägskäl. Broms inte på det där nu. Höger 5 minus över krön 100. Höger 6, 50. Till höger 5, vänster 5, lång. Höger 5, 60. Höger 6, upp till höger 5, över krön 100. Vänster 3, nyper. 150. Höger 5, 80. Höger 5, över krön 180. Höger 4 minus 40, vänster 3. Till höger 4 plus 60, höger 3 över krön. 40. Höger 5 minus krön varning, höger 6 smalt, 80. Öppen vänster 1. Höger 5 80. Höger 5 över krön, ny på 4 minus. Upp 40, vänster 5 minus över krön. 80. Håll vänster över krön, håll höger över krön. Snabb 100, höger 2 plus. 80. Vänster 5, 30, vänster 2 minus, halv lång. Upp. Höger 2. Till vänster 5 över litet krön, ny på 2 över krön. 60. Höger 5 över krön, vänster 5 till krön, höger 3 plus. I krön 80. Höger 5, ny på 2. 60. Varning, öppen höger 1. Öppnar. Till vänster 4 plus över krön. 60, vänster 4, till öppen höger 1. 60, vänster 1, i vägskäl öppnar. 120, vänster 5 minus, till vänster 4 minus, nyper. Till vänster 4 plus. 80. Vänster 4, till höger 3, nyper. Till höger 4, över gupp. Till höger 4, minus 80. Vänster 5, upp vänster 5, över krön smal. Till höger 5, över gupp. Krön höger 4, plus öppnar, ner över krön 30, vänster 2, lång. Nyper minus. 50. Höger 5, 60, vänster 3 minus. Till höger 4 över litet krön, till hårnål höger plus. 80. Vänster 5 minus över krön, 30. Vänster 2 plus, nyper minus.
50. Höger 4 över krön, nyper 3 minus över gupp, 50. Höger 2 plus över krön. Halvlång och öppnar över krön. Till vänster 4, nyper sen 2 minus smalt, 50. Håll höger över krön, ner 120. Vänster 5 minus till vänster 1 i vägskäl, 100. Krön 180. Krön 80. Höger 3 plus, ner över krön, 250. Höger 4 minus, 150. Höger 4 över gupp och öppnar över krön, ner 80, vänster 5 minus 100. Nej, det går, skit i älgen. Krön 200, vänster 4 plus halvlång, 180. Höger 6 över krön, ner 40, höger 2 plus. Till vänster 3 plus över krön, 40, nyper 2 plus. Till krön 180. Nu tycker jag om dig. Vänster 4 plus 80. Litet krön 60, höger 3 plus halvlång. Vänster 5 minus, upp 50, höger 5 minus, ner över krön, håll in 30, vänster 3 plus. Det går. 500. Krön 150. Höger 3 plus öppnar, upp halvlång. Och nyper över litet krön. Och öppnar över krön. 150. Höger 5 minus. 80. Krön 350. Vänster 5. 40. Nyper 3 plus. 150. Höger 5 minus. Nyper över litet krön. 50. Vänster 4 över krön. 60. Höger 5 till vänster 1, i vägskäl, sten ytter, öppnar, inmän. Höger 4 minus 60, håll vänster över krön till höger 4 minus, till vänster 4 minus, öppnar halvlång 100. Höger 4 minus 80. Höger 4 plus till vänster 5. Upp lång över litet krön. 50. Höger 2 plus snabb. Till vänster 5. 100. Vänster 5 minus öppnar halvlång över litet krön. 80. Vänster 4. Varning 50. Höger 2 minus över krön. 60. Feldoserat vänster 2 minus, 40, vänster 2 minus, 60, krön vänster 4 plus halvlång, 60, höger 5 minus över krön, 40, vänster 2 öppnar över litet krön, 50, snabb höger 2 plus nyper, till krön. Till höger 4 minus, 50. Vänster 5 minus över krön, 60. Vänster 4 plus över krön, nyper 3 minus, 80. Höger 3 plus, nyper 3. Nyper 3 här, 80.
krön i höger 3 plus. I vänster 4 in. Höger 2 minus. Lyper något över krön. Vänster 5. Litet krön. Vänster 5 över gupp. Och krön. Håll ner. Försiktigt, försiktigt, försiktigt. 60. En höger 1. 50. Höger 2. Vad var det här nu? Höger 1. Ja. Ja, och så har du höger 2 här nu. Till vänster 2 minus. Öppnar. 30. Och nyper öppen 1. 30 öppen, nyper öppen 1 här. 40. Höger 2 minus. Ner över krön. 40. Vänster 2 minus. Till höger 2. Över gupp. Halvlång. Det är varningsdrangar överallt här. Ta till en. Vänster 5. 100. Varning. Vänster 2. I krön. I höger 2. Och sen krön i höger 2. 100. Varning. Vänster 4. Över sprätt. Ner höger 3. Vänster 2 minus nyper. Över krön. 50. Sen höger 2 minus nyper. Vänster 3. Upp. Höger 5. Upp till vänster 3 minus över gupp. Krön. Upp till krön. Höger 2. Vänster 2 plus över krön. 50. Höger 5 över sprätt. Till vänster 5. 40. Vänster 4 minus över krön. Till vänster 2 över krön. Till sprätt 80. Varning. Dubbelvarning. Höger 5 över lyft ner. 30. Höger 1. Till vänster 1. Ner över krön. 60. Vänster 4 över krön. Ner till vänster 2 minus över krön. 50. Höger 1 i vägskäl. Det är bra. Det gick. Det gick. Motorn. Motorn? Ja, det är oljetrycket. Ha?